Nu är klockan 12, här är lokalradion. Välkomna att lyssna på Radio Kronoberg när klockan är 12. Nyheter strax och efter dem ska jag berätta om vad som händer här i länet idag. Vi får bland annat besök av två stora artister. Vi ska lyssna lite på deras musik också. Sen ska ni få träffa en av landets utan överdrift yngsta marknadsförare. Hon berättar om sitt företag och om sina kamrater i det här företaget som faktiskt är lika unga som hon. Mer än så avslöjar jag inte nu. Tekniker Ingmar Ivar Olin och jag heter Mie Järnbäck. Teknikskolan på Telub i Växjö kommer till användning igen. I april blir det ett seminarium här om produktinformation för chefer. Högskolan i Växjö har tvingats betala 70 000 kronor i straffavgift för att man utnyttjar sina lokaler. Protester mot att flytta pensionärernas matservering i Liatorp. Många kommer inte att orka gå den långa vägen. Ja, det är lite av innehållet i våra nyheter idag.